Hej allihopa! Jag och Hina hälsar välkomna! Okej, vänta. Fokus. Så, jag och Hina hälsar välkomna in till videon. Hina kommer ligga och mysa i min lilla, i mitt knä här nu. Det är ensamma höstkvällar nu för tiden. Jag tog mig ut och reser. Han är ute på jobb. Mia och Sara, de är inte ens hemma, de är hos kompisar. Men vad ska man göra om man inte har familjen hemma alls? Jo, man går och köper en korv på macken. Nej, det är faktiskt inte det jag tänkte göra. Men jag tänkte ta faktiskt en varm kopp choklad. Och jag tycker att den är så himla söt med den här munnen. Den är så himla gullig. I reklamsamarbete med pandai.se så vill jag bara säga att mina vattenflaskor finns nu i lager. Och jag är så himla stolt över den. Det jag gillar med vattenflaskan är att den matchar väldigt, väldigt bra min ryggsäck. Ska man ta och åka och handla lite? Jag passar på att göra såna här saker som är lite tråkiga nu när man ändå inte kan göra någonting. Eller man kan göra saker, men jag har ju liksom ingenting speciellt jag kan göra nu när ingen är hemma. Så tråkigt. Alltså jag och min körstil. Finns det inte något härligt gupp här? Jag tänkte att vi ska gena ner till... Nej, nu vet jag! Jag har ingenting att göra. Det vet ni redan. Men tror ni inte... Ska vi inte göra så här? Ja! Vi ska dekorera om hemma i mitt hus. Det blir en perfekt uppgift att göra. Vi kan dekorera om i Saras och Mias rum. Jag lovar, det här kommer ju bli så himla bra. Vi åker, och perfekt, jag undrar om butiken har öppnat nu. Vi åker och parkerar på, vad heter den här? Fancy Furniture butiken. Det verkar vara mycket folk i rörelse så här tidigt på morgonen. Vad är klockan egentligen? Okej, hon är 27. Så jag förstår att folk har vaknat då. Så, ska vi inte ta och gå in och kika här? Wow! Vad har de för nya fina möbler här? Åh, jag gillar ju såna här höga växter. Det är så himla fint. Vi ska se. Jag är lite intresserad av den här växten. Vad ligger prislappen på? 3000 kronor för den här! Vänta, är det här föreståndaren eller? Hej! Åh, vad glad jag är över att du är tillbaka. Vadå tillbaka? Hur var resan till New York? Vi måste prata lite här. Jag har inte varit i New York. Vad menar personen med hur var resan till New York? Har jag träffat den här personen någon gång? Jag vet inte vad du pratar om. Jag vet inte att jag har varit till New York. Du är så rolig. Ja, det kanske är... Jag skulle bara kika lite i butiken här. Är det okej eller? Ja, det är ju klart, det är din butik. Vadå? Min butik? Min? Nej. Senast jag kollade så hade jag inte någon butik som sålde möbler. Nej. Är du säker på att du hittar rätt person? Haha, du är så rolig idag. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga till dig. Jag fattar ingenting, mina vänner. Jag går iväg och kikar på lite möbler. Är det okej? Eller ja, det är jag som äger den här butiken tydligen. Så jag kan väl plocka med mig möblerna gratis då. Ja, det är ju du som är bossen. Jag förstår ingenting. Jag känner mig inte riktigt avslappnad att titta på möbler nu när det vart en så konstig stämning här. Alltså jag behöver prata med dig en gång till. Jag förstår inte, jag kan inte vara
chef eller någonting. Alltså det är inte så. Du måste ha fått fel person. Jag lovar dig, du måste ha fått fel person. Vänta här nu. Chefen. Det känns som att den här Henrik Sten är jätteförvirrad nu. Titta, den här personen som står här ser ut som mig. Vem är du? Det är nämligen så att jag... Jag är jag liksom. Jag vet inte vem jag är. Jag är mig själv. Vem är du? Vad gör du i min butik? Vet inte vad jag ska svara på den. Nu förstår jag ingenting. Nu skriver Henrik att hon är chef. Men var det inte jag som var chef? Jag ska nog ta och kila hem nu. Det börjar bli lite sent. Hej då! Vänta en sekund här. Vänta. Okej, jag väntar väl lite då. Måste säga att vi ser väldigt lika ut, jag och Yumi Hime. Chefen, jag måste säga att ni ser väldigt lika ut. Jag kan hålla med om den punkten, vi ser väldigt lika ut. Ja men det är väl klart, det är ju min syster. Va? Vadå? Syster? Har jag en syster jag inte vet om? Vänta här nu. Jag har aldrig talat om att jag har en syster. Nej. Nu börjar det kännas väldigt konstigt det här. Och dessutom har jag en syster som äger en hel lyxkedja med möbler. Nu blir det hjärnstopp. Nu blir det kortslutning i hjärnan. Jag vet inte vad jag ska göra. Ta det lilla lugnt nu. Jag ska berätta. Okej. Den här historien har jag hört från mina föräldrar. Okej, ja, berätta. Det är nämligen så att de fick tvillingar på sjukhuset. Men eftersom att de är rika och inflytelserika i samhället i stort, så var det faktiskt någon som snodde ena tvillingen. Så jag är den som någon har snott? Ja, det stämmer. Berätta när du fyller år. Ja, alltså jag fyller år den 2 mars. Ja, precis. Och jag fyller år exakt samma dag. Trots en stor insats hos polisen så hittade aldrig våra föräldrar dig någon gång. Nej. Och vi har undrat ända sedan dess vart du har tagit vägen. Okej. Ja, du förklarar en och en annan sak alltså. Så, mina föräldrar som jag växte upp med, det är inte mina riktiga föräldrar. Eller för sig man skulle kunna säga mina riktiga föräldrar, för jag har ju växt upp med dem. Så det är mina föräldrar. Men det är kanske inte mina... Jag fattar. Det här är någonting helt nytt för mig. Jag vet inte riktigt. Jag har en syster. Jag har en tvillingssyster. Jag har inte ens vetat någonting om. Oh my god. Det här blir mer och mer knepigt, den här historien alltså. Så tydligen är det jag har fötts på BB tillsammans med min tvillingssyster. Och det är någon som snodde mig vid födseln. Det här var verkligen super spännande att få äntligen träffa en syster. Det var helt oväntat att jag skulle få träffa min syster idag. Och min tvillingssyster dessutom. Har du några syskon? Skriv det ner i kommentarsfältet i så fall. Missa inte den här videon på sidan. Den är riktigt, riktigt bra. Om du gillar den här videon så kommer du älska den. Ha det så bra nu. Hejdå!